Silla, jag såg att du har registrerat dig på Valo Dating App. Hahaha. Well, Theo, det är ju helt klart en högre kvalitet på killarna där än vare sig på Tinder och HD, faktiskt. Kan just tro att du tycker det. Så hur blir det i sommar då? Tar du med dig något härligt lammkött hem till Gnesta? Extra knaperstekt i den portugisiska vårkjolen? Men seriöst, Theo, alltså jag vill inte ha något lammkött. Vet du inte vad det är för likhet mellan dagens ungdom och Jesus? Nej, Silla. Du, berätta. Jo, så här. Båda bor hemma tills de är 30. Och gör de någonting så är det ett under. Varmt välkomna till Kristna Dejtingpodden. En livsstilspodd om kärlek, relationer, teologi, sex och helikoptrar. Nej, Theo Flodström. Apologet, entreprenör och opinionsbildare. Och Silla Eriksson. Eva Hillis, entreprenör och opinionsbildare. Podden presenteras i samarbete med kristendate.se och studieförbundet Bilda. Hej systerister, jag hörde att du har kommit ner till Portugal och värmen och solen och har det härligt och gött. Ja, men precis. Det känns skönt att liksom så här kunna sova utan att ha dieselvärmaren på. Och jag har fått ta med vinterjackan. Det är liksom så här 18 grader och sol vart idag. Så det är liksom det är så här svensk sommar. Liksom. Ja, det är ju värmeslag med finska måttmätt. Det måste man ju ge dem. men när kommer du tillbaka till Sverige då? Här har vi snöstorm just nu. Jag tycker att våra distansinspelningar börjar bli lite tråkiga. Det så ser jag ju knappt. Alltså, Bumbelina är i all ära, men hon hade behövt lite mera julgransbelysning och lite mera glorious grejer som glittrar och liksom lyser upp lite och sådär. Nu har ju egentligen P.O. har ju sådana här liksom lysgrejer här. Du måste ju komma och hälsa på här, P.O. För du har inte sett att jag har ljuslyktor. Jättemysigt och fint har jag det faktiskt. Du har uppgraderat. Men alltså jag menar så här, nu har jag äntligen flyttat till Stockholm. Och vi skulle faktiskt kunna sitta och så här, spela in tillsammans och göra en massa roliga event. Och liksom bara så här, ha glorious living by Silla och P.O. Och då flyr du landet. Ja, men precis. Men det är lite tråkigt. Det kan jag hålla med om, P.O. Men jag kände ju att jag behövde ju liksom en förändring i livet, du vet så. Så att, men vi får se lite när jag kommer tillbaka till Sverige. Jag vet inte, jag mår ju faktiskt inte så bra just nu. Jag ska inte prata mer om det just nu, men jag har ett digitalt läkarmöte 30 mars. Så vi får se lite då vad prognosen blir. Ja, jo. Jag har förstått att din hälsa inte varit på topp. Men vi får berätta mer om det för lyssnarna lite framöver. Ja, nej men precis. Jo, jag är ju inte direkt på topp. Men jag kämpar, du vet. Livet, det är ups and downs. Så är det för mig ja, också. Men det känns som att det är massa saker som inte riktigt gått din väg den senaste tiden. Så Bumbelina, det börjar brunna i eluttaget och smält och grejer. Ja nej, alltså det mesta i mitt liv faktiskt har varit ganska kämpigt på sistone. Det är så att mitt stora eluttag så har gått sönder. Och nu eftermiddag faktiskt så var jag inne på en verkstad som är specialiserade på campers. Och han kollade då på Bumbelinas eluttag och var säker på att de som hade gjort elsystemet hade lagt fel kabel. Men det visade sig att det var faktiskt inte så. Det var helt rätt kabel, men hela eluttaget hade liksom smält på grund av överhettning. Så jag har ju köpt en ny vattenkokare som är rätt liksom så här kraftfull. Liksom. Det är ganska mycket power i den. Jag kokar till och med ägg i den faktiskt. Jag använder den mycket. Så det visar sig helt enkelt så att jag har överanvänt den här vattenkokaren. Jag har använt den så mycket så att eluttaget har smält. Liksom. Varför kokar du ägg i vattenkokare? Oh well, P.O. för att spara på gasen. Du förstår, jag har ju en gasflaska då som är kopplat till min gasolspis. Och det går liksom inte att fylla på den här nere, utan jag måste liksom vänta tills jag är uppe i Sverige igen för att kunna fylla på den. Så därav så vill jag ju då inte att den här gasen tar slut innan jag är hemma i Sverige. Alltså det här vanlife, alltså det låter ganska jobbigt, Silla.
Alltså ja, det är ju liksom, det här är ju, man har ju andra problem här än vad man har när man bor i en lägenhet i Stockholm. Så är det faktiskt, det är inget problemfritt liv det här. Även om det kan se ut så när man följer de här liksom vanliferna på YouTube, så ser det så här lyxigt och glorious ut liksom. Men det finns ju en baksida med det här livet också. Det är inte alltid så glamoröst som sociala medier ger sken av att det ska vara faktiskt. Men mitt eluttag är i alla fall bytt, så att nu funkar elen igen. Så att nu är jag kopplat, PH, min dator. Vi sitter och spelar in och jag sitter i Bumbelina här och... Så att nu funkar elen igen. Så nu är jag glad. Ja, men det var tur i alla fall. Men jag hörde att du har haft lite besök från Sverige, eller kanske snarare Finland, under den gångna veckan. Lite semester under semestern. Ja, jo men precis. Jo, men en vän till mig från Stockholm så åkte ner förra onsdagen. Så jag plockade upp henne på flygplatsen i Lissabon. Sen så har hon åkt med mig ner längs med kusten ner till Faro. Så hon har rest med mig nu en vecka. Så jag droppade henne på flygplatsen i Faro nu i morse. Så det har varit trevligt. Ja. Men alltså, Bumbelina är ju liten och söt. Alltså boende... ytan, vad kan den vara? 4 kvadratmeter? Nej, men 6 kvadratmeter. Ja, till och med 7. Men är det inte utmanande att bo 2 stycken på en sån liten yta när man inte är ett så här förälskat par som du och din ex-pojkvän var? Ja, skämta inte. Nej, men alltså, ja, absolut. Det är, speciellt nu när jag inte mår bra, så har det varit väldigt, väldigt tufft liksom. Vi är väldigt olika och har ganska olika förväntningar på den här veckan. Så ja, nej, men det var tufft. Absolut. Men PO, nu vill jag höra. Hur går det i Stockholm? Nu vill jag höra något nytt mumsigt skvaller som jag har missat kanske? Skvaller vet jag inte riktigt. Eller det finns ju massa skvaller hela tiden. Din favorittidning, Världen idag till exempel. De skrev en ledare om att massmordet i Falun där med Mattias Flink berodde på att Sverige tillät registrerat partnerskap för homosexuella. Så att Daniel Alm lackade ur och skrev ett inlägg om att om man ska tro Världen idag så kommer vi bli invaderade av ryssen ifall vi fortsätter vara för schyssta mot homosexuell. Alltså så här, ja, du vet ju att Världen idag inte är min favoritledarsida. Och, ja, men jag vet ju det. Och jag kan väl inte påstå att det är min favoritledarsida alla gånger heller, även om jag håller med om ganska mycket, men jag håller inte heller med om allt, ska ni faktiskt tilläggas. Robban Tjernberg på Sändaren och Fredrik Vinell på Dagen skrev väldigt bra repliker i alla fall. Dagen skrev också att det tillhör ovanligheten att de behöver gå till rätta med en annan ledarsida från ledarplats på tidningen, men att ett sånt där märkligt övertramp från Världen idag behövde de adressera. Och det vet jag många som är tacksamma med. Det där har faktiskt inte jag läst på. Du får skicka över dem där. Du får dumpa mig i de där artiklarna. Ja, du får börja hänga på min Facebook-sida lite. Jag lägger upp allt sånt där. Ja, det gör det. Jag har ju den senaste veckan inte haft så mycket tid då. Men ja, jag får göra det. Absolut. Sen annars... Ja, vi har ju en nyhet till alla våra lyssnare. Vi kommer ju precis som Rachel och Ross i Vänner var on a break med Kristen Date här några månader, för att jag och Silla har blivit erbjuden ett internship hos deras konkurrent Val och Dating App, och då hade de som krav att vi under tiden vi har ett samarbete med dem inte har ett samarbete med deras konkurrent, och förhoppningsvis om det går bra så kommer det leda till någon form av anställning för oss. Så det här tror jag kan bli väldigt, väldigt roligt ifall samarbetet faller ut bra. Men precis. Nej, men det känns ju väldigt, väldigt spännande, får vi säga ändå. Det känns som att Kristen Date och Valo är ju väldigt, de har ju väldigt olika approach. Så jag tycker det här ska bli väldigt spännande att se hur det samarbetet kan falla ut liksom. Det ska bli väldigt, väldigt spännande.
Och för att vara tydliga med lyssnare, vi är fortfarande vänner med Öyvind Isaksen privat, så han som äger Kristen Date. Mm. Han är ju faktiskt till och med veckans gäst. Vi tänkte det skulle vara lite fint. För, yeah. för om det blir så nu att vi går vidare med val och in i framtiden, så är det här sista avsnittet någonsin som Kristen Dating-podden sänder i samarbete med kristendate.se. Så vem passar bättre än vdn som gäst då? Precis. Verkligen. Så då får vi säga välkommen till Öyvind! Men hans organisation är ju lite mindre, och till skillnad från Valo så har han ju inte någonsin haft möjligheten att arvodera oss och sådär. Så att det ska bli spännande att se. Alltså det, jag ser fram emot den här resan, Silla. Jag tänker det har ju alltid varit lite av en dröm för mig att kunna jobba med kristen dating på heltid tillsammans med dig ända sedan vi startade det här. Ja, det känns ju som att det här är liksom lite en utveckling för oss. Jag kan ju känna lite så här att det, jag har inte riktigt sett hur vi framåt ska utvecklas så där liksom, så jag känner att jag har tappat lite fart. Men det känns som att det här kan ju bli lite nystart för oss, som vi liksom får en större aktör så som vi kan samarbeta med och så där, och ligger lite i ekonomi också, så har vi helt andra förutsättningar. Så jag tycker det ska bli väldigt spännande att se om vi får till det på ett bra sätt. Så ja, kan man bli jättebra. Ja. Det, tror jag. Nej, men och appen verkar ju väldigt spännande. Vi har ju haft besök av deras finska marknadschef Kristina Fikete i ett tidigare avsnitt. Som ni kan hitta om ni scrollar tillbaka i våran bakkatalog. Men Silla, deras vd Mikko, eller Mika, han har ju lyckats fått dig, Mikko, han har ju lyckats fått dig att registrera en användare på Valo till slut efter mycket om och men och lite övertalning. Så vad är dina intryck? Mina intryck är ju att det är ju mycket yngre personer för det första. Det är ju det inte med. Jag tror inte jag har fått någon, inte en enda 40-50-årig gubbe. Utan det är, jag skulle säga att de flesta är liksom sådär mellan 30 och 40 liksom. Så det är ju det är yngre människor. Det är liksom, jag skulle säga det är lite högre kvalitet liksom på profilerna så. Sen tror jag ju att Valo är liksom mer och marknadsför sig bredare än vad Kristen Date gör, vilket gör att man har liksom ett större spann och en större bredd av användare liksom. Men jag skulle ändå säga att de flesta på Valo, det är ju liksom, det är seriösa människor som verkligen vill hitta en livspartner. Även om kanske alla liksom inte är troende så, så är det ju seriösa människor. Det är ju definitivt inte som Tinder. Så. Ja. Det är något lite mellan Tinder och Kristen Date. Ja. Men du skickade mig några bilder då på några du hade matchat med. De såg ut som så här trevliga killar. Någon var journalist och någon var ingenjör och så här. Och båda var, och samtliga var liksom mellan 30 och 40, så att det var rätt åldersspann också, så att jag tycker du ska skriva till dem. Ja. Ja, men absolut. Nej, men det ska jag definitivt göra, på. Det ska jag göra nu när vi har snackat, så ska jag definitivt skriva till dem. Ja. Men stämmer ryktet om att Valo är lite grann så här männens marknad på ett helt annat sätt än vad Kristen Date är? Jo, men det är det ju. Du vet ju hur det är i kyrkan, P.O. Det är liksom, det är ju männens marknad i och med att det är så fruktansvärt mycket mera kvinnor i kyrkan än vad det är män. Så därför så märker jag ju liksom att det blir inte lika mycket matchningar på Valo som det blir på Tinder. I och med att det är så mycket mera kvinnor än män. Mm-hmm. Jag tycker att vi borde köra den här evangelisationskampanjen, P.O. Faktiskt. Vi behöver mera män i kyrkan. Ja. Jag tycker absolut att vi ska köra en sån här evangelisationssatsning riktat enbart mot män. Ja, men hur ska en sån kampanj se ut? Ska du anlita sig bestaxet, eller vad är din plan liksom? Nej, P.O., vi kan väl göra som Fritschoff brukar säga. Dra ut och jaga. Eller fiska. Sånt gillar ju män också, P.O. Vi gör ett fiskeevent. Vi ställer oss, P.O., sådär någon junikväll, liksom, du vet, så här i solnedgången. Så ställer vi oss på Strandvägen i sommar. Och så bjuder vi in folk till en föreläsning om fiske. Lär dig fiska som en riktig kar. Allt du har velat veta om fiske. Fritschoff, han kan säkert hoppa in som föreläsare. Det är man. Jag vet i och för sig inte ifall jag vågar släppa in honom i ett teologiskt sammanhang. Men det här fiske är ju lite bibliskt och sådär. Vi är ju kallade till att vara människofiskare. Paulus pratar ju en del om det. Jag har en lite annorlunda idé i och för sig. Men det är på samma tema. För jag och Stefan Gustafsson och Sebastian Ibstedt med flera. Vi sitter ju och
planera ett apologetik-event. Och där har vi märkt att i princip så lockar det 80% killar. Och nu, vi kommer köra i Uppsala, Korskyrkan i Uppsala, Svenska Apologetiksällskapet och Apologia Centrum för Kristna Apologetik, 17-19 mars i Korskyrkan där. Så att in och anmäl er, konferensen heter Varför just Jesus? Och det kommer bli massa intressanta föreläsningar av bland annat mig. Jag kommer prata om hur vi pratar med våra sekulära vänner om Jesus. Och sen kommer Tobias Sunnedal och Stefan Gustafsson, André Jutte och Sebastian Ivstedt med flera att adressera så här aktuella frågor kopplade till Jesusgestalten, både i historien och vem man är för oss personligen i vardagen. Så. Ja, alltså det låter ju spännande. Jag hade definitivt kunnat tänkt mig vara med på det. Men lite väl gubbigt kanske. Jag tror ändå att jag röstar på fiskeevent, PO. Mer friluftsliv, alltså det här med att liksom så här sitta still och lyssna på religionsfilosofiska utläggningar inomhus i 3 dagar. Ah! I'm not that kind of girl. Ja, kör, vi kan fiska, Silla. Men då får du faktiskt ta pallar hem till Stockholm. Du ska ju vara själva dragkroken om vi ska få män på Strandvägen och komma på fiskevent. Vi klär ut dig till en glad lax helt enkelt. Dessutom, du är ju visst that kind of girl. Du funderar ju på att anmäla dig till Apologias onlinekurser i parti och minut. Jo, alltså absolut. Jag kan definitivt tänka mig att gå en sån kurs faktiskt. Definitivt. Men jag är ju fortfarande en person som gillar att vara utomhus. Alltså det passar ju kanske inte heller liksom på så här min offentliga image att hålla på med teologimupperier offentligt. Men PO, jag ska ju komma hem snart, senast i början på juni. Men först så ska jag över till Spanien. Ja, men då kanske du träffar någon spanjor. Jag har någon så här fördom om att de är så här eldiga och passionerade och dansar med maracas hela natten i eldarnas sken så här. Väldigt så här glorious. Det kanske skulle vara någonting för dig om vi bortser från att de är katoliker hela gänget. Hade inte du en dejt med en spanjor förra veckan förresten? Alltså, det är ju just det, PO. Alltså, jag tror inte spanjorer riktigt är min grej, du vet. Så de är så här all over the place liksom, och jag vill ju ha någon så trygg och stabil och balanserad person. Alltså inget så här högljutt yrväder som är liksom all over the place. Inte, nej, det är inte riktigt min grej. Sen jag sprang ju faktiskt på en amerikansk arkitekt förra veckan som jag började snacka med. Och sen så ville han ju då absolut bjuda på middag, vilket ju var supertrevligt. Alltså han var jättetrevlig, det var han verkligen. Men alltså det var ju ingen dejt. Ja, alltså men Silla, alltså, kommer du ihåg vad vi pratade om sist du hade dejtat en så här lugn, trygg och blå kille? Då kom vi fram till att kaka söker maka. Att det kanske just är en kille som är all over the place och har massa idéer och liksom karismatisk och sprudlig som skulle passa dig. För att de här lugna, blåa, trygga killarna, de liksom blir utmattade av att hänga med i ditt tempo. Så jag tycker du ska ge ett sånt här yrväder en chans. Och dessutom den här amerikanen, i mina öron så låter det faktiskt som en dejt. Alltså, lyssna. En kille möter tjej, en tjej möter kille. De springer på varandra på stan och sen käkar de middag ihop. Vad skulle du kalla det för? Jag skulle kalla det för liksom, ja men, 2 människor som springer på varandra och käkar middag tillsammans. Alltså måste man lägga det i något fack så? Jag vet inte. Alltså jag såg det liksom inte som en dejt. Jag tänker att det liksom bara var sådär. En middag, det var en trevlig middag liksom. Dessutom PO är han gammal, han är 47 år gammal. Han är ju snart liksom pensionär. Nej, men alltså jag förstår att det kan vara lite krångligt där. Jag och Rosie Leyer, eller Alice som hon är mer känd för som bland användarna på Kristen Date, höll på att prata om det där i veckan. Alltså just hur det ibland inte helt oproblematiskt med att följa vårt kall att verka för en attraktiv församling där vi liksom bygger organiska relationer med varandra. För att
både jag och Rosie, vi är överens om att vi måste börja umgås mer med varandra utanför de här institutionaliserade relationerna. Att vi liksom blir en extended family på riktigt och att vi ser varandra och släpper in varandra i varandras liv och liksom blir en varm och liksom attraktiv gemenskap på riktigt. Men samtidigt, alltså utmaningen som finns för framförallt de som inte är gifta blir ju att ifall du är kille och börjar hänga med andra singeltjejer så kan det uppfattas på ett visst vis att du liksom sänder ut signaler och inte är medveten om. Mm. Det här vet jag att Jocke Barkenbom pratade om när han var gäst hos oss, att det hände honom ganska ofta så. Mm. Och även ifall du är singeltjej och liksom bjuder hem killar eller hänger med killar på tur man hand, så kan det uppfattas som ett intresse även ifall du liksom själv uppfattar att du är tydlig med att det bara är vänskap. Så att det är inte helt enkelt det. Jag kommer ihåg när jag var yngre och singel liksom och levde i kroglivet, alltså det var ju väldigt många ganska gränslösa relationer där jag inte än idag riktigt vet vad vi höll på med. Mm. Liksom. Vad var det? Ja, alltså jag känner igen det där. Det är jättesvårt ibland liksom, om man inte har en väldigt, väldigt rak och tydlig dialog kring liksom, vad är det vi gör liksom. Så blir det väldigt svårt ibland. Och sen är det ju också liksom så här, kulturskillnader är det ju. Jag skulle säga att den här killen, amerikanen jag träffade då, han var från Iran. Så att han var ju uppvuxen därifrån. Eller han var uppvuxen i Iran, men sen hade han flyttat till USA då. Sen för att plugga och jobba och så. Och jag är ganska försiktig med den typen av liksom kulturell bakgrund. För jag har ganska dåliga erfarenheter av det. Så att det gör ju mig lite halvskraj. För jag vet ju att man har med sig helt andra saker, att man tar relationer och man ser på kvinnor och relationer på ett helt annat sätt än vad vi gör. Så det gjorde mig lite halvskraj när han sa det faktiskt, att han var uppvuxen i Iran. Det är en utmaning, jag håller verkligen med dig, jag hör vad du säger. Ja, och sen vet man ju inte själv alltid vad det är man vill. Nej, alltså, relationer förändras ju över tid. Absolut, allting börjar med att man träffar någon så liksom, har ett första möte liksom. Man vet ju aldrig liksom, hur det utvecklas sen, och man måste ju också kunna vara öppen för det liksom, att en relation kanske leder till någonting och förändras i framtiden. Så är det ju absolut. Mm-hmm. Jag är inte avundsjuk på er som är singlar, det måste jag säga. Det är få saker jag tycker så illa om som att vara singel. Ja, jag kommer ihåg det, Pio, när du var singel liksom, innan du träffade Kristin, och otroligt missnöjd du var med det. Nej, det är inte lätt. Jag tycker inte heller om att vara singel, men det är som det, man får gilla läget. Ja, jo, gör det bästa situationen. Ja, precis. Det är ju hellre liksom att man då är en lycklig singel än att man är i en dålig relation. Och när man har sina weak moments ibland, så kan jag tänka lite så här ibland att jag är hellre i en dålig relation än att jag är själv. Jag har ju liksom de tankarna ibland faktiskt. Jag tror att många tänker så ibland, att man är hellre i en relation som är dålig än att man är helt själv. För att man avskyr på något vis så mycket att vara ensam, att det är ändå liksom... Om man är i en dålig relation, då har man ju ändå någon att luta sig mot lite grann. Även om det är dåligt, så är det ändå bättre än att man är helt själv. Jag tror att många kan liksom känna igen sig lite grann i det. Och det är ju en trygghet, alltså så här, gemensamma minnen. Att även ifall det är dåligt i den liksom vardag och nutid och samtid man befinner sig, så kan ju hjärnan rationalisera genom att upprepa och förstärka de positiva minnena och den gemensamma historien man har tillsammans. Precis. Att man liksom håller fast vid det, även när vardagen är tom. Men det är ju lätt att förminska de dåliga sakerna ibland också. På samma sätt som det är lätt att förstora upp de bra sakerna ibland. Och inte se de negativa sakerna. Det går ju liksom åt båda håll. Så. Yes. Men börjar bli dags för månadens låt här innan vi ska släppa in Öyvind. Jag ser att han sitter här i väntrummet nu och undrar ifall vi inte ska släppa in han i chattrummet. Ja, men P.O., vad har vi för mumsig låt då? Jo, men P.O. Thurén från Noise har ju tillsammans med Simon Ådahl spelat in två nyversioner av Simons klassiker B för Sverige för att uppmärksamma krigets fasor och samla in pengar till alla människor som befinner sig på flykt just nu på grund av Putins anfallskrig. Och jag tänker att det kanske märkligaste med krig
inte alltid själva dödandet och ödeläggelsen i sig, utan hur det bara på några dagar snabbt kan rasera hela den liberala demokratins sekulärrationella fernissa av förnuft och civilisation, för att blotta den djupt fallna mänskliga naturen i all sin synd och perversion. Alltså helt vanliga familjefäder som helt plötsligt tycker det är fullt rimligt att tortera andra civila människor. Alltså killen som nyss drev den lokala kvarterskrogen, som istället för att sälja ölflaskor nu använder dem som penisförlängare genom att köra upp dem i skrikande tonårsflickors underliv. Ja, eller din tidigare lärare som helt plötsligt känner sig manad att börja mörda småbarn framför deras nyvåldtagna mammor. Alltså krig blottar så sjukt äckliga delar av den mänskliga naturen vi för det mesta har privilegiet att kunna blunda inför. Kristin jobbar ju mycket med Dennis Mukwege på Panzisjukhuset, som är specialiserat på just sexuellt våld och hur det används i krig mot människor och liksom så här skadar dem för livet. Hon har kollegor som har berättat om hur hon... Kristin har inte träffat de här barnen själv, men hon har kollegor på PMU som har träffat så här 2-3-åriga flickor som har blivit helt sönderskurna i sina underliv av vuxna män i så här, för att det är krig mellan folken. Och det är för oss som lever liksom i fred i en demokrati blir det här helt absurt. Mm. Och i Ukraina så har ju det här, jag vet inte om du har kollat någonting på svenska nyheter, men där har jag också sett intervjuer med ukrainska kvinnor som har just blivit våldtagna av ryska soldater när de drar igenom städer. Alltså det är så sjukt det här, PO. Det är så himla sjukt som man fattar det liksom inte. Alltså vi behöver verkligen be för Ukraina. Soldaten som vid frontlinjen står, barnen saknar pappa, deras längtan är så svår. Och kvinnan som fryser utan vatten, utan mat, Ukraina just idag. Ser du inte alla dessa trasiga hem? När bomberna briserat finns inte mycket kvar av dem. Människor som lever i skräck och i hot, Ukraina just idag. Jag tänker be för Ukraina, be med mig. Jag tänder ett ljus för Ukraina, tänd med mig. Det är något som hänt, vårt kära broderland. Jag tänker be för Ukraina, be med mig. Krigsmaskin från ett annat land. Ingen hänsyn, inget värde har varje människoliv. Ukraina just idag. Ser du inte terrorn i förödelse som mål? Det händer nu i Kharkiv, Kiev, Mariupol. Man bombar och man dödar, tar det aldrig slut, Ukraina just idag.
tänker vi för Ukraina med oss. Vi tänder ett ljus för Ukraina, tänder oss. Det är någon som är vår kära broder där. Vi tänker vi för Ukraina med oss. Välkommen Eivind, vad himla roligt att ha dig här. Alltså jag är så glad också att få prata eller få höra norska, för jag sa det innan här. Jag tycker det låter så gulligt när ni pratar. Jo, tack för att få låta vara med, och det är ju det vi säger då, att det är svensk, det är nog eget med det. Ja, vi har pratat ömsesidigt. Ja. Men Eivind, jag har förstått dig som att ni förstår vad vi säger betydligt bättre än vad vi förstår vad ni säger. Hur kommer det sig? Ja, det må nästan du svara på alltså. Men det är enkelte svenskar skönner norsk väldigt bra, men andra skönner inte norsk så bra. Så kanske det har något med ordet. Jag tror att det har väldigt mycket med dialekten att göra. Jag tycker en del dialekter är mycket lättare att förstå än andra faktiskt. Men norska kan vara lite knepigt faktiskt, en del dialekter. Ja, men sån är det med svensk också. Det är enkelte svenska dialekter som är omöjliga att skönna, sån som skånsk. Ja, det är en utmaning. Det är mens andra är mycket lättare att skönna, så det är väl det samma. Ja. Men du, visst har du hängt en del i Sverige förut, för Kristen Date köpte ju upp Sjunde himlen som ägdes av tidningen Dagen, och du var med och köpte upp dem då, eller hur funkade det? Ja, det stämmer det. Alltså Syvende himlen blev ju Solid Love, och så blev det till att Kristen Date övertog Solid Love. Så det är liksom en sån stegvis process egentligen det då. Men nej, jag har inte varit väldigt mycket i Sverige. Jag har varit i Sverige många gånger, men inte över tid. Ja, du har ju aldrig haft tid att komma på våra fester, Eivind, för du blir ju farsa varje gång. Ja, precis. Vi bjuder inte kalaset. Ja, nå blev jag det för tredje gång för 4 veckor sedan, så det är nog att göra. Jaha, men vad roligt. Ja, då är det full fart hemma nu då, hör jag. Ja, här är det full fart, så det kan hända det blir lite barnegråt snart, men vi får se. Ja. Nej, men vi har ju bjudit in dig till det här avsnittet för att det var ungefär 4 år sedan du gästade oss sist. Och jag och Silla har ju blivit erbjudna jobb hos en konkurrent, så vi kommer ju ta en liten paus i vår relation här i några månader och se hur det går. Vad man brukar säga, we follow the money. Men vi vill ju bjuda in dig för att höra lite mer om vad som väntar användarna på Kristen Date, för att du har ju hållit på med en jättestor uppdatering ända sedan vi lärde känna dig. Och nu har du fått lite problem på grund av kriget i Ukraina och sådär, men vi tänkte att det ändå är spännande att höra lite grann om vad väntar, vad kommer Kristen Date 2.0 att innebära? Ja, det första som sker nu är egentligen att vi lanserar nya apper, och det är det vi har jobbat allra mest med den senare tiden då. Så vi får ny iPhone och ny Android app som blir laget helt från bunnen av på nytt. Så det är det första som sker, det regnar jag med blir lanserat om cirka en månads tid. Så det har vi jobbat mycket med. Och så är det de nettsidorna som vi också har jobbat väldigt mycket med, som blir en helt annan plattform som är byggt på Twitter sitt Bootstrap ramverk, som självsagt är en sån mobile first lösning då. Så ja, det är mycket spännande som väntar, men det är stora uppgifter och som mycket som ska lagas då för man är klar att lansera. Vi kunde ju lanserat för längst egentligen, men då blir det en sån där fail som vi ser väldigt många andra har gjort, bland annat Solid Love som lanserar för tidigt och var alla brukarna blir missförnöjda och tänker att det var bättre för och inte sant. Så och den nettsidan vi har idag fungerar grejt på en PC eller Mac, men den är inte optimal
på mobil, men da har vi jo appene, ikke sant? Så vi har prøvd å på en måte vente med å lansere noe til vi er helt i mål, så lenge ting fungerer sånn som det gjør nå, da. Ja. Vilka är de största nyheterna som användarna kan se fram emot? Jag tänker, kommer det vara några tweakningar när det kommer till matchningsfunktionen? Mm. Kommer man att säga swipning som är väldigt populärt nu? Eller kommer, jag vet inte, de här elitsinglar kanske känna till? Ja, jag har försökt tvinga mig att registrera mig där. Det var ju sagt två timmar bara att registrera en användare. Ja, okej, så pass. Jag tycker man skulle vara en uppsats. Ja, nej, det kommer ju mycket nytt, men det, alltså det är liksom grundfundamentet som blir nytt på vid lansering då, kan du säga, så att du har att nettsidan tillpassar sig den enheten du öppnar i, och så blir det en helt annan layout. Det blir en helt annan presentation av innehåll och profiler och såna ting. Och så blir det i nästa steg, så blir det också lagt på mycket nya funktioner då, bland annat swipning som du säger. Det är en av tingena som vi önskar oss att lägga in, och det är också något som vi kommer till att få in i appen våra. Men det blir så stegvis process egentligen. Det som blir väldigt bra på den plattformen här är att det blir en applikasjon da, uavhengig av om det er i Norge, Sverige eller Danmark på kristenhet. Sånn at hvis vi skal gjøre en oppdatering senere, så går det 3 ganger fortere enn det vi gjør i dag. Vi må gjøre det 3 steder. Mens den nye versjonen, så vil den være en applikasjon og språkfiler og sånne ting, slik at alt blir mye raskere å jobbe med. Så fort vi er oppe og går med den nye løsningen, så er det mye lettere for oss å rulle ut nye funksjoner og fortsette videre da. Kommer ni ha noen åldersfilter også? Det hadde jeg sett frem imot. Det kan jeg tykke har vært lite jobbigt så här med Christian Date, alle de her 50-60-årige gubbarna som hör av sig. Man kan ikke så bli kvitt noen gjennom å ha åldersfilter. Ja, det er jo... Ja. Ja, for å si det sånn, vi har alle tilbakemeldinger vi har fått fra medlemmer, har vi jo lagt inn i et system. Og vi har over kanskje mellom 100 og 150 forskjellige ønsker fra brukere, som går på blant annet det du sier der med alder, muligheten til å søke profiltekster, mulighet til å segmentere på helt andre måter. Det er liksom... kjempemye ting som folk ønsker, og så blir det på en måte også rangere det litt. Det flest folk ønsker er det man kanskje tar først da. Og det der med alder, det er ikke så veldig mange som har etterlyst det egentlig. Men jeg ser jo fordelen med det også. Så det samme gjelder kjønn da. Mange som vil også ha muligheten til at du ikke skal bli kontaktet av samme kjønn, for eksempel. Men nå er jo også kristenhet et sted mange treffer venner, så da må du i så fall gjøre sånn at hvis du har samme kjønn og du søker en partner, så skal du ikke kunne ta kontakt. Ja, det er jettesvårt å gjøre alle nøyde på en sånn app. Det er en svår utmaning. Ja, og man skal ikke alltid gjøre det heller, fordi det er den der med å være gjøre ting enkelt også, ikke sant? Du skal ikke gjøre det for komplisert. Den utmaningen har du og jeg også, Pio. Det er veldig, veldig svårt å gjøre alle lyssnere nøyde, liksom. Det er ingen skillnad hvilken approach vi har. Det er jo alltid noen som ikke blir nøyd. Ja, jeg har funderat på en grej, Øyvind, for at en av era konkurrenter som dessutom nästan har snott ett namn, de heter kristendating.se. De har ju en blogg där de det här är jättelustigt. De är en konkurrent, men de har också en blogg där de recenserar andra kristna datingplattformar. Och det de lyfter fram som en fördel med er när de ska recensera er, det är att ni, till skillnad från konkurrenterna Noah, Kristen Dating, Elitsinglar och det är en av dem de nämner. Nämligen att ni har ett community som saknas hos de andra kristna dating-sidorna. Och det där har jag funderat på, det är ingenting som du har funderat på att bygga vidare på, alltså just den här ett kristet community så, som är mer än bara dating. För jag tänker, det har ju forumen med lite olika kategorier och sådär. Eller tänker du att det är mer en bonus för dem som liksom är där för att dejta, att det även finns liksom den här community-delen? Eller vad är dina tankar kring det?
Nej, jag tänker att det är fint att ha en både forum och blogg och såna ting. Att vi ska vara inte bara sån här dating fokuserat, men att man ska tillby möjligheten för andra människor som bara är lite nyfikna till att komma in och läsa lite och diskutera lite och såna ting. Så vi önskar på något sätt gå lite utanför den där dating hade dating fokuset. Det är självklart det som ligger i bunden då, sin heter kristen date, men likväl så är det är många där inne som är där av andra orsaker också, som vi träffar liksinnade och pratar och diskuterar och sånting. Så blogga lite, vi kunde ha fått mer fokus på bloggarna, det bland annat. Och det är också en av de tingen som vi har lust att göra då. Liksom kristen blogg ja, fokus. Ja, för den funktionen finns ju också inbyggd i kristen dating, eller kristen date menar jag, kristen dating är en annan sida. Ja, det gör det. Att varje användare har en blogg liksom så. Är det något system som kommer vidareutvecklas ännu mer i den här nya versionen så? Ja. Allt, vi ska inte fjärna någonting av det vi har. Det ska bara vidareutvecklas och tillpassas och så komma in i apparna. Så blir det ju... forum också, den må ju lyftas upp på ett helt annat nivå. Sånt som där idag är inte, det är inte bra nog i 2023. Så det ska också lagas helt på nytt, och det gäller också alla andra funktioner egentligen. Och så blir det att lägga till det som flest folk savner, kan man säga då. En funktion som användare har hört av sig till oss om att de önskat, det är ju möjligheten till olika så här videochattrum eller liksom chattrum. Jag vet framförallt i samband med så här högtider som julafton och så där en del singlar sitter, det blir ensamt liksom. och de har frågat oss ifall inte vi har möjlighet att så här, styra upp några Zoom-plattformar och så där, men det är lite svårt när inte vi. Det är bra att säga till listan också, vi har ingenting med programmeringen att göra, utan det är Öyvind som är liksom the mastermind bakom tangentbordet. Vi gör bara poddar så, och live-event. Men jag tycker det är en väldigt trivsam idé. Så. Det har ju funnits sådana appar förut där du så här, klickar på space-knappen så kommer upp en ny person att så här, videochatta med. Tills du klickar på space igen så kommer... Ja. Kan det finnas några sådana så här, sociala funktioner framöver? Känner du till de här önskemålen? För de kommer upp på forumen ibland. Ja, det finns ju olika lösningar som man kan integrera som en sån tredjepartsfunktion då, eller tredjepartslösning. Så det är ju något vi kan se på. Det är inte något vi har värderat idag, men helt klart. Det är säkert något många kunde synes var intressant eller ge mening då, att ha på en sån tjänst. Vi hade ju tidigare en live chat som vi har lagt ner. Grunden till det var för att den var flashbaserad och Apple kuttade ut stöten för flash för några år tillbaka, och då blev det bara till att vi fasade ut den egentligen. Men planen också så få in en ny chat modul som är stött i dagens teknologi då. Chattfunktionen kommer jag ihåg faktiskt. Jag reggade mig på kristen date. Jag kanske var efter 5, 6, 20 år eller något. Och då kom jag ihåg att ni hade den chattfunktionen faktiskt. Ja, stämmer det. Så den var som sagt flashbaserad. Då blev det den dagen Apple bestämde att de inte ville stötta flash, så var det ju väldigt många brukare som inte fick benytta den längre. Vilka funktioner är du har hört Silla efterfråga? Så jag tänker vi passar på och bara öser över dem till Öyvind nu, så fan behåller det goda och förkastar det. Jag tycker den här idén chattrum låter väldigt, väldigt bra. Ibland känns det så här som man både Tinder och liksom alla såna här datingappar, man fastnar liksom i det här och skriver. Är man en person som är lite som jag är kass, jag är en riktig sopa på att skriva. Det är verkligen inte min grej. Jag skickar alltid säga voice message, du vet ju du också P, och jag skriver ju väldigt sällan. Så jag tänker det är en idé också, att man skulle kunna skicka voice message på de här apparna istället för att hålla på och sitta och pilla på telefonen. Alltså jag är en sån person, jag hinner inte, jag orkar inte göra det liksom. Jag vill vara lite effektiv, och det går alltid snabbare att prata in meddelanden. Men det blir lite mer personligt, man får liksom en persons röst, man får liksom en bild av liksom
vad det här är för typ av person. Så det tycker jag vore en jättefin så här funktion om man kunde liksom spela in ett voice message till någon. Liksom. Då får man en helt annan bild när man hör en persons röst, tänker jag. Så det är väl en idé, en tanke jag har. Ja, men det är bra, bra idé det. Och det går ju igen på det finns leverantörer som tillbyr tredjepartslösningar för såna ting som man kan integrera in i en vilken som helst plattform egentligen. Nej, men då är det fint att också se varandra videochatta efter ett tag. Man kan börja med voice message och sen kör man videosamtal liksom, och så utvecklar man det därifrån liksom, så här, steg för steg. Så nice. Ja. Det innebär också en risiko för att det kan missbrukas, ikke sant? Så man måste ta det också in i vurderingarna då, det med videochat. Jo, men det är ja, du tänker att det kan bli så här, vad ska man kalla, sexuella trakasseri, alltså. Ja. Det måste man vara, för vi alla är ju känt med att det finns människor där ute som inte har lika goda hensikter och då måste man också ta höjd för det då. Ja. Ett förslag som jag skulle vilja skicka med dig, det är möjligheten att kunna ha verifierade användare. För att idag det är väldigt lätt att skapa en användare. Du måste ha ett mobilnummer och sådär, och sen så har ni ju säkerhet kopplat så att man körs mot en spamlista, så att kända lurendrejerinummer blir liksom är svartlistade och så. Men för du har ju sagt att du vill inte göra det för krångligt att registrera sig, och det förstår jag ju, för att är du singel och sådär så kanske du tycker det är lite pinsamt också, då vill du inte hålla på med bank-ID och sådär. Men att man kanske kan ha två nivåer av medlemskap. Ett vanligt medlemskap som fungerar som man registrerar sig nu, och sen en form av verifierad användare där du har kanske registrerat dig med dels bank-ID, men även kanske blivit att du anger vilken församling du är medlem i, och sen så behöver medlemsansvarig i den församling liksom, den får ett mail, klicka på en länk för att intyga att men den här personen är medlem i den här församlingen. Så då har du liksom tre steg av användare så, med olika former av trygghet kopplat till hur etablerad person är i en församlingsmiljö. Ja, det finns många måter att verifiera brukare på och tänka säkerhet då. Och det är lite som du säger att vi måste passa på att det inte blir för höga barriärer för folk att registrera sig, för det är väldigt många medlemmar, de blir medlemmar lite som på impuls. Alltså ja, jag prövar det. Lite sån där och då, det är inte något som är planlagt, och så fort det då liksom börjar att kräva bank-ID och du må lägga in bankkort när du registrerar dig och så vidare, så är det många som säkert tänker att nej, jag droppar det. Detta blir för våldsamt då, ikke sant? Men det finns alternativ som vill fungera bra och som inte kräver väldigt mycket av brukarna då. För exempel en ting vi har tänkt på är att hvis ett medlem blir rapporterat, så vill det medlemmet som blir rapporterat automatiskt bli utestängt efter för exempel tre rapporteringar. Så som vi jobbar idag, så är vi inne manuellt och värderar alla rapporteringar som kommer in, ikke sant? Och så tar det en viss tid från ett medlem blir rapporterat till vi får checkat profilen. Men detta kan ju göras med automatik, ikke sant? Så man kan heller tänka lite i de banorna att vi lagrar en funktion som automatiskt utestänger brukare efter för exempel tre rapporteringar, och så må vi aktivera det igen hvis vi ser att den här utestängelsen var inte riktig, ikke sant? Och då vill ju ting på något sätt, i tillägg till att man har SMS-verifiering vid registrering och också andra måter att verifiera medlem på, så totalen vill göra att det till slut blir ganska säkert utan att brukaren själv får en väldigt hög barriär då. Ett tips där också, det kan ju vara att lägga in någon automatavläsning, så att ifall en användare skriver hej, kan vi prata utanför sajten,
och sen lägger in en e-postadress, att det blir automatiskt flaggat av systemet. För att såna, det står ju exakt samma sak i princip i de här meddelandena som kommer. För att det är ju troligtvis samma person som sitter och skapar alla de här användarna där de lägger in så här, kontakta mig på Tsunani Konkani 76 eller vad det nu är. Ja. Nej, alltså vi har helt från starten av så önskat inte vi att och nekte folk att dela e-postadresser och såna ting, för vi hade lust att vara lite sån okay med brukarna då. Alltså hvis de har lust att maila, så varsågod, det är grejt för oss. Och vi har heller inte varit stränga med att med andra ting folk delar då via meldinger och så vidare. Men det är klart att det, och det går ju lite på bekostning igen av de som önskar och få folk över på andra plattformar och göra något där som inte vi har kontroll över då. Ja, det är det. Vårt system fångar ju väldigt lätt upp missbruk. Vi har ju funktioner som automatiskt ser om det blir sent massutsänt meldinger och så vidare, ikke sant? Så de tingene har vi kontroll på, men vi ser väldigt ofta att det går väldigt kort tid från ett medlem registrerar sig och massutsänder meldinger till det medlemmet är väck från vår plattform. Och då är det ofta i andra via e-post, Skype och så vidare, hvor de fortsätter den dialogen hvor de prøver også å lure folk, ikke sant? Ja, sen jag tycker att jag uppfattar i alla fall att det kommer betydligt färre såna här spammeddelanden nu för tiden än vad det gjorde för bara 2-3 år sedan. För då tyckte jag det kom kanske i alla fall ett i månaden. Nu kommer det kanske var tredje, var fjärde månad. Så att det är någonting i era nya säkerhetsrutiner som har gjort att... Ja. Alltså jag har inte fått några spammeddelanden överhuvudtaget. Jag kan inte komma på om jag skulle ha fått något sånt faktiskt. Inte. Nej. Ja, det är lite rart, för hvis du ser i forumet på Kristenhet så är det liksom någon få medlemmar som hela tiden proklamerar att det är ett väldigt väldigt stort problem. Mens vi ser ju vad som faktiskt sker och vi prövar att förklara, men det är liksom det kan virka som det är enkelte människor som är väldigt ute efter att lage detta till att vara ett mycket större problem än det faktiskt är då. Vi är eniga att för en det är inte så väldigt länge sedan så upplevde vi att det kom nya profiler regelmässigt med nya, alltså de hade nya mobilnummer varje gång de registrerar sig, för man blir ju spärrad hvis man registrerar sig via ett mobilnummer och gör något som inte är tillåtet på tjänsten. Men dagen efter så kom det en ny person, eller samma person kunde det vara, men med ett nytt mobilnummer, nytt namn och så vidare, och det var vanskligt för oss att få utestängt i omedelbart. Och då hade vi en stor kallar det efterforskning i samarbete med flera svenska mobiloperatörer, och vi fann ut att det är ett sällskap i Sverige som har sålt 100 000 mobilnummer till Frankrike, som igen har blivit vidaresålt till kriminella runt omkring, som gjorde att de kunde bruka en nummerräcke då från ett siffer till ett annat med ett spänn på 100 000 nummer. Och den dagen vi fick spärrat alla de nummerna, så var nästan samtliga spam alltså spamproblematiken på Kristenhet var så att säga väck. Det är superbra. Men du, jag kom på ett till önskemål som jag har snappat upp här i eten. Det är att släppa ihop den norska, svenska och danska sajten. För framförallt i Sverige så har vi ju problemet att det är mer än dubbelt så många kvinnor som är kristna singlar som det är män som är kristna singlar. Och då sitter ju till exempel Silla här och drömmer om norska vikingar. Nej, precis. Men hon får inte upp dem på sajten. Bra idé faktiskt, det kan jag verkligen hålla med. Det är liksom, marknaden är väldigt liten i Sverige, så man kunde liksom träffa killar från Norge, så vore det riktigt gatt. Ja, det är ju ett gott poäng. Grunden till att vi inte har gjort det är för att det vill kräva ganska mycket ändringar i plattformarna i förhåll till apper också. Alltså man måste kunna välja att söka på olika fylker i olika land eller län då.
Och vi har en del så som i Sverige har man en annan mobiloperatör än i Norge för att det SMS-verifiering. Längde på telefonnummer är 10 siffror i Sverige, 8 siffror i Norge. Det är en del ting som är olikheter som kräver mycket uppdateringar i både Android app, iOS app, nettsida, CMS och så vidare. Så då, och det är inte så väldigt ofta att vi får förespörsler om det, att folk savnar det, för de flesta önskar att träffa en i sitt eget land. Så liksom den gevinsten i förhåll till den stora jobben är och lägga till rätt för det, så har vi inte prioriterat det rätt och slett. Men när den nya plattformen då kommer upp och vi kör på något sätt en applikation uansett, inte tre, så vill jag integrering av såna ting också gå mycket snabbare. Och då ska jag se bort ifrån att det blir en kristende.com som var de som önskar att dejta på tvärs av land kan bruka den. Ja, det låter väldigt bra. Ja, det var väl hur? Ja, ja, jag är flyttbar liksom. Ja då. Så ja, ja. Ja, nej, men fan, jag älskar Norge. Jag tycker det är så vackert. Alltså, jag skulle absolut inte ha något emot att bo i Norge. Jag älskar, jag är så bergsmänniska, åker mycket skidor och allt sånt, så jag älskar det. Ja, verkligen. Ja, det är fint här. När du blir marknadschef för konkurrenten, Silla, får du ta en lunchmöte med Öyvind och se ifall du kan köpa upp honom. Ja, det får det bli. Men sista frågan då, för att vi kommer ju försvinna lite från bruset på Kristen Date här, i alla fall i några månader får vi se vad som händer. Om många användare har använt oss lite grann som en brygga för att få ha kontakt med dig när de har frågor eller synpunkter och sådär. Nu när vi inte längre kommer att ta den rollen, så vad är bästa sättet ifall en användare som lyssnar på det här programmet har idéer och önskemål och tankar kring hur kristendate.se kan bli en mycket bättre sajt framöver? Hur får de bäst kontakt med dig för att kunna bolla och dela vidare de idéerna? Nej, där brukar jag kontaktsidan på Kristendate. Nederst på sajten är det en länk till kontakt oss och sända in via den. Så vill vi motta alla förespörsler som kommer. Ja, det är själva, man skriver in användaren Kristendate i på Kristendate, så skickar man ett meddelande dit, eller? Nej, brukar, alltså hvis du tar nederst på kristendate.se så är det en länk som heter kontakt oss. Och då får du upp ett schema, så kan du fylla in där vad du lurer på. Så vill vi få en support sak i vårt system där vi behandlar förespörseln. Ett formulär, det är det jag menar när han säger schema. Yes. När han säger lura, då menar någonting du funderar på. Ja, okej, ja, det är lite språkutfordringar här. Men vilket datum är den här nya sajten lanseras, så att användarna får någonting att se fram emot? Nej, jag har inte något dato rätt och slett. Det jag kan se är att först nu så kommer det nya apper. Så de som savner en uppdaterad mobilversion vill få det om kanske en månad. De som jobbar med apputveckling för oss nu klarar att leverera som de har lovat. Så för de apparna, det är ett eget sällskap i Oslo som lagar nå. Så men det blir väldigt bra. Det var att titta på det igår och det blir väldigt väldigt bra. Helt annorlunda appar. Och så kommer det nya nettsidor som fas 2 egentligen. Vi har kommit långt med det, men det är fortsatt en del som återstår, och så blir det liksom alltid någonting som haster som kommer för inemellan och så vidare. Därför har jag inte kommit ut med något dato. Vi har egentligen inte haft önske om att fortälla att vi jobbar med en ny sajt heller, men vi får så många, speciellt för kristendate.se, så många hänvändelser runt det att vi har sagt att vi jobbar med det, och då blir det också sånt, nu har det sagt det så länge, men det kommer. Och det blir väldigt bra. Ja. Men visst har du program, du har medarbetare i Ukraina, va? Vi hade det är ju en väldigt lei sak. Han har rätt och slett blivit borta, han som har jobbat med apparna våra i Ukraina, och vi vet inte vad som har skett med han. Så det har också gjort att vi har
de appene vi har idag är ju laget som native iOS och Android apper. Men nå så på grund av det som har skett där och han sitter på den nya sista liksom kildekoden så har vi valt oss att börja helt på nytt och lage nya apper via ett annat system nå då som också gör det mer effektivt att utveckla. Det är något som heter Flutter Flow som är hvor du på en måte utvikler appene i et system, og så kan du duplisere det ut i enten du vil ha iOS eller Android og så videre. Så ni som följer Simon Ådahls uppmaning i månadens låt och ber för Ukraina får gärna be lite extra för Öyvinds medarbetare som ja. Ja, det har försvunnit. Ja, det är väldigt, väldigt trist det där. Ja. Mm. Men Öyvind, med det så vi vill önska dig Guds rika välsignelse och säga och bara så varmt lycka till med allt det du kommer att stå i här framöver. Och så hoppas vi att vi kommer att få träffa på varandra i någon form. Ja. Sen får vi se om det är som kollegor eller konkurrenter eller bröder i Kristus. Ja, verkligen. Stort tack Öyvind för den här tiden. Det har varit ett nöje. Det har varit en spännande resa. Det har det verkligen varit. Ja, selv tack. Och så lycka till med det dere ska göra framöver. Det blir spännande att följa med. Stort tack för att du har lyssnat på Kristna Dating-podden. En livsstilspodd i samarbete med kristendate.se och studieförbundet Bilda. Med Silla Eriksson och med mig, Theo Flodström. Följ oss på kristendate.podbean.com och Spotify.